jättekort för att svara. Ja. Som bara dubbla kring himlen. Perfekt! Ja. Vad ska vi ha? Vänta, var det där tidigare? Yes. Fast vänta, gör man inte så att när den ena lyser så är den andra. Ja, och vi fick ihop den specialutställningen här till slut också. Den har bara en. Den finns inte alls i vår barn. Hur ska den sitta? Den sitter rätt, jag tycker den sitter. Thank you.